Hej, Linda Hallberg här. Idag så tänkte jag visa er och ge er tips på hur ni kan göra de perfekta röda läpparna inför jul- och nyårsfester. För det kan vara lite krångligare än man tror, för läppstift har en tendens att blöda ut, det smetar av sig och det bara kladdar överallt. Så det finns ett par tips och knep som man kan tänka på för att läppstiftet faktiskt ska sitta hela kvällen utan att man ska behöva bättra på det speciellt många gånger. Så häng på så kör vi! Det jag kommer börja med är att lägga en lip primer från NYX för att få det att sitta ordentligt. Det lägger jag egentligen precis liksom längs läpplinjen, läppkonturen, och lite utanför för att det inte ska blöda ut. Och den här lip primern kan jag verkligen rekommendera, för den är grym på att få läppstiftet att sitta hela dagen. Även om man har ett jättemörkt lila läppstift till exempel. Så där börjar vi. Och sen så kommer jag ta en läpppenna från Max Factor. Den är väldigt liten just nu, men och använd. Kommer lägga på hela läppen, även liksom både konturer och på hela läppen. Just också för att få läppstiftet att sitta ordentligt. Sen så är det inte jätteviktigt om det inte blir superjämnt här just i det här steget, eftersom att det ska på ett läppstift också. Men i alla fall så att konturerna blir jämna och fina. Så, någonting. Glöm inte mungiporna. Så. Och sen därefter så kommer jag att gå på läpparna med ett läppstift från L'Oreal. Nu tog jag fel här tror jag. Nu ska vi se. Det var den jag skulle ha. Jag kommer ta det är också från L'Oreal, men det är Blakes Pure Red från Collection Exclusive. Den går åt det blåa hållet och är jättesnygg på folk med blåa ögon. Så jag kommer använda den här. J.Lo som jag hade här förut, den är lite mer åt det varma röda hållet och är väldigt fin på folk med till exempel bruna eller gröna ögon. Så. Att man lägger alla de här stegen är just för att man ska säkra läppstiftet så att det inte blöder ut. Sen när jag gjort det så kommer jag ta en läpppensel och fixa till kanterna så att allting blir jämnt och fint. Så, någonting. Och sen när man är klar med själva läpparna så kan det vara så att det liksom ligger lite, att man har fått det lite snett här och lite snett här och så. Och då kan man ta en concealerborste och liksom rensa upp längs sidorna bara för att få en jämn känsla på det. Och gör det för guds skull med en concealer som är exakt samma färg som din egen hudton. För gör du det med en ljusare concealer så kommer du få som en vit rand runt läpparna och det är inte snyggt. Så antingen med en concealer som är exakt i din hudton eller en foundation som är exakt i din hudton. Så, jag kommer använda en concealer och liksom bara fixa till. Och likadant här, glöm inte måla mungiporna för att då kommer läppens helhet se ganska ofärdig ut. Sådär. Nu känner jag mig ganska klar faktiskt. Så nu ska jag
sammanfatta hela den här grejen med de perfekta röda läpparna till jul och nyår. Så för att få de perfekta röda läpparna så kan man först och främst tänka på undertonen i läppstiftet. Har man blå ögon så tycker jag att det passar bäst med ett rött läppstift som går mot det blå hållet. Och har man bruna eller gröna ögon så tycker jag det passar bäst med ett läppstift som går mer åt det liksom varma hållet som inte har något blått i sig. Och sen först och främst en primer på läpparna om man vill vara riktigt hardcore och verkligen köra, alltså det ska sitta och det ska verkligen sitta hela kvällen. Från NYX Lip Primer, asbra. Och sen så en läpppenna att grunda hela läppen med. För att dricker du och äter så är det ju ofta läppstiftet på själva läppen som försvinner medan konturen sitter kvar. Så då är det alltid bäst att köra läpppenna på hela läppen för att läppstiftet ska sitta kvar på hela läppen och inte bara konturen. Och sen sist men inte minst då ett läppstift och på hela läppen. Och sen brukar jag alltid avsluta med en läpppensel för att få riktigt fina skarpa linjer runt. Och sen då, för att inte glömma, concealern eller just bara en helt ren pensel och verkligen bara rensa runt hela läppen för att få bort eventuella misstag och så vidare. Och använd inte en concealer som är ljusare för då får den här fula vita kanten runt munnen. Jag hoppas att ni tycker att det här var kul att titta på och lärorikt. Så vill jag ju såklart att ni gillar klippet och prenumerera på Bangr Beauty så syns vi nästa vecka igen. Så får ni ha det så bra så länge. Hej då!